Här ligger han. Nej, han dog. Nej. Du kan skjuta de där flyggrejerna. Jag flyger. Paniken. Okej, det där. Nu, gud, han tar jättemycket liv på mig. Jag vad hände? Åh, jäklar vad du blev slaktad. Ja, jag förstår inte. Kim, den där har fusk. Hej på er och välkomna till mig, Kim Power och juliga UFO-sexen. Jag har julskim. Yeah, alltså, vi kör lite jätte här på Lucky Islands idag. Och om ni ser så är vi bara tre lag. Mm. Och jag är jättelycklig just nu och vi är Ender Pearls. Ton. Är det så att inte jag ska gå in i det mer nu? Nej, men så, ja, man kan gå in och fastna i väggen har gjort. Precis. En gång så jag förlorar. Oj, nu har jag massa grejer här. Ja, men vi kör som sagt, det är fortfarande nya Lucky Islands, det är fortfarande mycket crazy och kul. Mm. Men jag är jätteglad över att det inte är så många lag, vi har verkligen en absolut stor chans. Jag tror vi har vunnit typ en gång här, om vi ens har gjort det, jag är inte säker. För att den här banan, den är jättesvår. Ja. Eller det är min mening i alla fall. Surprise! Surprise! Tack ska du ha, baby! Varsågod! Är det för att det är jul snart? Ja. På söndag är julafton och det... Du, det är det faktiskt. Jäklar, ja. Det är redan. Och jag ska inte tjata skiten nu i det alltså, för jag är jättehypad inför julen. Ja. Men jag kommer nog säga det flera gånger att jag är inte hypad över presentdelen, för att det är inte det som är viktigt, utan jag är hypad över att min familj kommer, eller mina två bröder. God jul! Men är det bara massa god jul här? Så. Jaha. Okay. Jag bryr mig inte om presenterna. Här, David, ska du få. I nödläge så har vi den där. Och som sagt, vi har bara vi är en som är en i ett lag och sen där borta är den. Ja, du, jag har en plan. Mm. Jag ska göra så här. Yes. Titta här vad vi ska göra nu. Bam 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 bam. Ta massa snöbollar. Okej, jag har en vad var det? En shotgun bow, men jag har inte så mycket pilar. Okej. Okay. Mm. Oh, lucky box. Oh, piece of candy. Nu ska vi se här. Han är precis utanför här, eller hon. Hon tror jag faktiskt att det är. Yes. Måste vara sån. Har du tagit mat? Jag har tagit mat, yes. Yes, det är bra, då tar jag resten av maten nu då. Åh, nu är jag nervös. Jag har bara tre pilar också. Sheep och chicken. Jävla skitägg jag fick. Alltså. Mm, nu! Sticker du nu? Ja, kom nu, David. Ja, jag är på. Det här är så jobbigt. Nu kör vi. Okej. Okay. Hur kom den här personen över? Hoppar du över? Ska vi TP? Gulp! Okej. Okay. Vi har bara, det är så få att ta itu med. Han är fly! Nej! Det är jäkul! Ah, du ramlade ner! Yes! Vi kirrar det, va? Ah, titta där! Nu är det bara de där två kvar. Hej, Åsberg! Ah, jag orkar inte titta i Åsberg. Jag inte. Han låter bara. Ah, jag blir så irriterad när han låter. Varför får man en guld? Man kan få typ haste på den där. Åsberg, du är jättejobbig. Jaha, hon dör i alla fall. Jag blir så stressad när Åsberg håller på sådär. Eldsvurd. Nu har vi... Ja, det är fortfarande två stycken att ta itu med där. Mm. Och vi håller på och lotar här. Åh, oh, nice! Diamanter! Jag tror inte vi kommer behöva det. Titta där, ja! Två jag mot har två, faktiskt liksom. Diamond pickaxe här, men har det har du det? Också. Nej, jag har järn. Okej. Okay. Åh, titta där! Vi fick en sån där Dragon Breath Wand! Dragon Breath Wand! Nu jäkla kör vi. Nu kommer de! Okej. Nu kör vi! Yes. Jag har faktiskt att crafta lite grejer. Du, jag ska putta in dig i din egen eld. Ja. Nej, jag hann inte. Nu är den som brinner. Vi tar den. Han har en litra. Jag tar den själv här. Den bara flyr. Alltså, kan han... Jag kunde inte slå han. Jag fick han! Nice! Han skulle fly. Han flyger iväg med litran. Nej, gör han det? Nej, kör han en sån där liten flygig. Han är under marken nu. Nej, kör han sån där flyg igen. Ja, han kommer att ta lång tid. Och nu vann vi. Flyg i litra så! Såg du när han flög? Nej, jag gjorde tyvärr inte det. Han fick som panik och hoppa ut över kanten. Jungle! Ja, nu kommer jag ihåg vilken vana det var faktiskt. Ja, den här vet jag. Ja, men det var ju den som när vi körde sist, du och jag, på min kanal. Aha! Och då minns jag att det kaosade här. Och så minns jag att jag hade precis sett en video ifrån WD Gaming när Softies hade sprungit i mitten och trasslat. Okej! Okay. Oj, jag hjälper till att ta lite mat här. Ja. Men här vet jag att det finns massa mat. Nej, silverfish! Och de låter. Ja. De låter jätteäckligt. Jag måste ha trä och det... Du flyger. Ja, ah, det är kylken! Då får man akta sig rejält. Tack, Hans Snömannen. Snöman? Ja, Hans of Snöman. Jag behöver verkligen hjälp för att det är silverfish efter mig. Jag kan inte, jag håller på att göra svärd här.
Shulker! Nej, nu får han bara flyga, han kommer dö! Men vad flyger han? Ja, våran lagmedlem flyger. Ja, kommer... nu tar vi järn här så vi kan göra lite kläder. Ja, jag vet att du flyger, jag kan inte göra någonting åt att du flyger. Nej, nu kommer... Oh. Ja, ska vi behålla flyget eller ska jag mörda han? Jag vet inte. Jag blir jättestressad av hur ska ni se, jag springer bara runt i cirklar. Åh, oh, hål! Nej. Okej, okay, nu ska vi se. Vad gör du egentligen? Du bara flyger knas. Det är fortfarande fyra kvar. Ja, det är ett under för våran Steve, eller en som är Steve då, ja, i vårt lag. Dragon någonting heter han. Han har ju trasslat jättemycket. Okej. Okay. Nu kläver näsan också. Jag har en järnbit av någon anledning. Så, jag fick Jag har fått lite rustning och så. Ja. Och Vovi. Nej, men jag jolar och så tar jag och gör svärd. Så yes, har vi det gjort liksom. Do it. Ja, mm. Hård igen. Nej, men David. Jag får en massa hård idag. Här ligger, nej, han dog. Nej. Du kan skjuta de där flyggrejerna. Jag flyger. Paniken. Så sprider sig Kims kropp. Nu. Åh, nu är jag i säkerhet. Paniken Kim flyger. Jag vet inte, jag kan. Men han. Det är jättekul. Jag flyger. Kan jag få åka ner någon gång? Så. Jag flyger inte. Nej. Jag flyger. Kan du inte träffa grisen så att den kan flyga istället? Det skulle bli mycket roligare. Alltså. Ja, som sagt, jag vet. Vi kan ju ta död på. Nej, nu kommer det. På kylken där. Ja. Men hjälp, det är kul. Hjälp, jag flyger. Ja, men jag tänker att vi kan ju ta nytta av det. Ja, precis. Jag tycker vi flyger iväg. Titta, nu hade ju jag två svärd för att våran lagmedlem dog där. Ja. Helt knas bananas allt du där. Du råkar inte ha någon pickaxe? Nej, men jag kan göra. Ja, okej. Okay. Vill jag göra det? Alltså, jag har så mycket potions på mig. Jag måste slänga ut typ hälften. Ska jag göra det eller? Jag funderar på om vi ska ta diamantblocket där. Fast nu är det ju två spelare där i och för sig. Wow! Ja, det gör inget. Okej, okay, nu ska jag göra grejer. Ja. Så. Okej. Okay, ja, men alltså jag är väl typ redo. Yes, då... Jag har 13 brödare. Jajamän. Shulker. Men gud vad han skjuter. Ska du flyga eller? Grisen! Jag tänkte, grisen, yes! När grisar flyger! När grisar flyger, då flyger Kim och David också. Nu tar jag en. Ja. Kan du skjuta mig, tack. Tror ni jag kommer hinna? Jag tar också en. Jag kommer över nu. Där, nu flyger jag. Det här kommer göra ont. Nej, inte längre. Oj, det gjorde ont. Ja. Oj, grappling hook bow där såg jag. Åh nej, nu har jag problem David. Jag är med dig nu. Då är det bra, för han hade ju lytra där, jag såg hans namn och jag fick panik. Ja. Vi följer efter honom, gör vi. Yes. Och sen har jag ett diamantblock som vi kan leka med. Yes. Mm. Jag äter. Nej, jag väntar inte. Du är inte safe. Nej, men jag vet ju. Nej, han har typ ett liv eller något sånt där. Okej, nu, vi går in till mitten. Och så craftar jag lite armor. Ja, du slaktade en? Ja, gud. Ja, jag såg ju inte. Nej. Skydda mig nu då, David. Ja, okay, det kommer ändå. Ska jag bara ta någon annan gång. Ta katten. Nej, du är allergisk. Katter. Du är allergisk på katten, David. Ja, det är jag. Kommer dö. Han kastade Enderpearl och drog iväg. Akta, nu kommer slimies här. Jag ska mörda hans katter bara. Ja, Elytra blir jag inte på mig. Jag trodde aldrig jag skulle vilja säga det, men... Nej, nu kommer han ut! Yes! Okej, det är där. Nu, gud, han tar jättemycket liv på mig. Vad hände? Åh, jävlar vad du blev slaktad! Ja, han hade en chant på sin svärd. Och jag förstår inte... Kim, den där har fusk. Ja, visst har han det? Ja, det har han. För att han liksom, allt var perfekt. Det var ingen tvekan. Nej, liksom precis. Han slog jättemycket hela tiden. Bakom dig. Där. Plus att han inte ens tittade på mig när han slog. Och precis. Det är det första tecknet på att någon har fusk. Att de inte tittar på en när man slår. Oj. Jag blev helt ställd där. Så jag vill ju inte tänka mig att folk fuskar nu för tiden. Nej, precis. Eller så här, jag vill inte ha förutfattade meningar om någon. Och sen när det där händer, då blir jag så ställd bara. Ja, men det jag visste inte fusk. Vad jag skulle tro och vad som hände. Ja. Förlåt, det är ingen så stor grej att jag ska bli så chockad. Men det var bara... hon är på väg till dig nu, mm. Den sista. Hon har Elytra också. Yes. Ja! Gick det? Ja, hon fick lite ont där. Men nu får hon också liv ju. Nej, men nu är det glitternallen. Den personen var med i en annan match. Men jag vet inte om vi spelar in den. GG David! Ja, GG. Tjoho! Ja, men du pratar det. Jag kan inte säga någonting samtidigt.
Jag tror inte du märkte att jag vann först. Jo då, jag var bara hade min historia att berätta här. Men tack David för att du ville vara med och leka. Oj, tack så mycket för att ni kollade. God jul och gott nytt år och allt det där. Flott nytt hår! Flott nytt hår! Säg strungar på er, hejdå! Bye!